Oavsett hur stort eller litet ett företag är så börjar det alltid med en entreprenör med en idé. Det vet vi på Venture Cup. Venture Cup är Sveriges ledande tävling för dig som vill utveckla din affärsidé till ett framgångsrikt affärskoncept. Sedan starten 1998 har över 26 000 entreprenörer tävlat i Venture Cup och över 13 000 affärsidéer har lämnats in. Alla som tävlar med sin idé får alltid feedback av vårt professionella nätverk från näringslivet. Du som tävlar får också utbildning, handledning och fullt av inspiration. Så har du en idé, utmana dig själv, tävla i Venture Cup.